Jag heter Sune Friström och har varit stadsarkitekt och stadskulturchef i Kristianstad och är lokalhistoriker och ska under några minuter berätta om Kristianstad-historiken för er. År 1614, alltså för 400 år sedan, så anlade man provinshuvudstaden Kristianstad, och det var den danske kungen Kristian IV som gjorde detta. Han gjorde det som en militär stödjepunkt i Skåneland. Fästningen placerades av militärstrategiska skäl helt omflutet av Helgeå. Staden, det blev en stark fästning och en betydande köpmansstad och kom att ersätta både Vä och Åhus, de gamla städer som funnits här tidigare. När det här byggs så är renässansen den stil som härskar, och dess stilideal utvecklas här för första gången i Norden i en större skala. I direkt anslutning till fästningen så byggs den 470 meter långa Långebro över den då vattenrika Helgeå. Landsvägen, den går genom fästningen, går alltså ifrån Härlövsområdet längs nuvarande Långebro på höjdpartierna och över Långebro in i staden, går upp den västra Storgatan förbi det lilla torget och diagonalt över det stora torget och ut den nuvarande östra Storgatan. Man gör ur försvarssynpunkt en dubblering av allt. Det finns 2 stadsportar, en i norr och en i söder, och de mynnar mot olika gator. Det finns 2 storgator, det vi kallar östra och västra Storgatan idag, 2 bakgator, det vi idag kallar vallgator eller smalgator, och 2 smala vallgator närmast själva fästningsvallarna. Men de var inte upplåtna för allmänheten, det var för att ha kanoner och liknande på och transportera dem om det hände någonting här. De 2 torgen, det ena heter Axeltorvet, det är det vi kallar Stora torg idag. Det var det förnämsta, och där låg de officiella byggnaderna samlade. Det andra torget, Lilla torg som vi kallar det idag, heter på början Färdemarkt, och det blev mer kommersiellt inriktat. Stadens funktioner kunde då åtskiljas av en tvärkanal som gick i nuvarande Nya Boulevarden. Fästningsvallarna, de byggdes ut av jord med 10 bastioner. Bastion, det är alltså en utskjutande pilspetsformad del av en fästning som gör att man kan skjuta nästan i alla riktningar. Och det här det omslöts då av sumpmark och vatten, vilket innebar att fienden kunde inte ta fram sina kanoner på en väldigt nära håll, och man behövde inte extra förstärkningar av vallarna. Totalt så upptog staden en yta av 700 meter lång längd och 240 meters bredd, och alltihopa placerades på den här halvön Allö. Kristian IV, han var mån om den här staden och anbefallde god köpstadsbyggning längs de här storgatorna, men gemene hytter kunde placeras på bakgatorna. De långsmala 22 kvarteren, de indelades i 190 tomter, och alla fick måtten 15 gånger 39 meter från början. Och för kyrkan, rådhus, hospital och kungsgård så reserverades platser i den ursprungliga stadsplanen. Kristianstad är alltså en anlagd stad, det är väsentligt, det är inte en organiskt framväxt medeltidsstad. Vi var danska fram till 1658, då vi genom freden i Roskilde blev svenska. Ärkefienden under 1600-talet, Danmark, försöker att återerövra de förlorade provinserna, och de lyckades ta fästningen Kristianstad 2 gånger. Dels efter en stormning 1676, och sen håller de fästningen vid det tillfället i 2 år, trots att svenskarna ligger utanför vallarna och belägrar. Den andra gången danskarna lyckades ta fästningen, det var 1710, men då var vallarna i uselt skick. På 1700-talet så fick Sverige ytterligare en mäktig fiende, nämligen Ryssland. Det svenska fästningsförsvaret, det rustades därför upp, och här i södra Sverige så är det Landskrona och Kristianstad som byggs ut. Citadellet i Landskrona är alltså
utbyggt vid den här tidpunkten. Fästningen Kristianstad byggs ut med 2 bastioner till 12 bastioner totalt. Och både den norra och södra fronten den förstärks med utanverk, det vill säga befästa fästningsverk utanför själva huvudvallen. Under senare delen av 1700-talet så är Kristianstad åter en stark fästning. Skånska fortifikationsbrigaden förläggs till Kristianstad år 1776 och Vendes artilleriregemente flyttas till Kristianstad år 1794. Vi hade alltså 4 artilleriregementer totalt. Och norra skånska infanteriregementet sätts upp i Kristianstad. Det var Karl von Döbeln som gjorde det 1811. 2 andra viktiga händelser under 1700-talet måste nämnas. Det ena är revolutionen i Kristianstad som skedde år 1772 och var en del av Gustav III:s statsvälvning. Den andra det är katastrofen 1775 då Helgeå bröt sig ett nytt utlopp i Östersjön vid Gropahålet strax söder om Helgeå, söder om Åhus. Helgeås vatten forsade ut genom Gropahålet och vattenståndet vid fästningen sjönk 60 cm, så alla grävda kanaler måste fördjupas igen. Under 1800-talet så utvecklas tjänstemannastaden Kristianstad och stadsytan utvidgas här. År 1820 så förläggs hovrätten för Skåne och Blekinge till först fortifikationshuset och sedan från 1841 till Stora Kronohuset vid Stora torg. Hovrätten, ja, de flyttade ju sedan till Malmö 1917 och är där idag. År 1847 är ett viktigt årtal i Kristianstad historia. I februari 1847 så beslöts att Kristianstad inte längre skulle vara en av rikets fästningar och att fästningsvallarna kunde börja rivas. I juni samma år, 1847, så härjade den stora stadsbranden, stadens sydvästra del. 36 stycken gårdar förstördes och 766 personer blev husvilla. Boulevardbyggandet kunde starta, började med Västra boulevarden från Skottenborg och norrut. Det började redan år 1848 och successivt så byggs både boulevarder och dagens Tibeligatan. På 1860-talet så kommer den engelska civilingenjören John Nunn Milner till Kristianstad. Han bygger gasverk och vallar med sitt engelska bolag och gör då en invallning av Nosabyviken av Hammarsjön. Staden får genom detta möjlighet att expandera österut. Först med Östermalm kring år 1900, det byggs med många fler bostadshus, och sedan nu på 1970-talet kunde Österäng byggas ut. Industrialismen inleds 1861 med C.F. Ljunggrens verkstad. Några andra betydande industrier är exempelvis Viglands gjuteri och mekaniska verkstad, kom till på 1880-talet. Valbergs kvarn var stora kvarn, förutom valskvarnar vi hade inne i stan. Och Kristianstad yllefabrik med sin stora anläggning som startade år 1900. Vi fick en järnvägsepok som inleddes 1865 och totalt var det 7 järnvägslinjer som efterhand nådde den centrala stationen som byggdes ut ytterligare så sent som 1917. Samhället behövde också mycket gemensamhetsanläggningar och vi fick telegraf 1855. Vi fick skjutsstation, det vill säga gästgiveriverksamhet med hästbyten 1856. Vi fick gasverk 1860, bibliotek 1861 och brandstation 1863. Länslasarettet utvecklades med stora nya byggnader, slottsliknande, och det kom till 1864. Och samtidigt behövdes det då klart vattenverk och vattentorn som kom till på 1870-talet. 1900-talet kan man säga karakteriseras av stadsexpansionen. Staden började med att inkorporera Näsby år 1916
Och Näsby det växer då kraftigt när norra skånska infanteriregementet flyttar dit 1923. Nästa inkorporering skedde år 1941 då Norra Åsunds församling och Vidlands municipalsamhälle inkorporerades. Och därmed kom Långebroområdet att vara en expansion av själva den gamla staden. Och sen mellan 1967 och 1974 så utvidgas Kristianstad ytterligare genom antal kommunsammanslagningar och det blir totalt den till Skånes ytan största kommunen. Vad händer sen? Jo, 2000-talet avmilitariseras den här staden. År 2001 så avslutas Kristianstads 387-åriga epok som militärstad när södra underhållsregementet läggs ner. Redan år 1994 så läggs pansarregementet P6 FF14 ner och artilleriregementet A3 flyttas till Hässleholm där regementet läggs ner strax därefter. Nu är det andra intressenriktningar. Exempelvis har vi fått år 2010 Naturum, vi har fått en arena och vi har nya handelsetableringar.